Årets stipendiat är regissören och koreografen Alexander Ekman. Alexander är en av vår tids mest uppmärksammande regissörer och koreografer med stora verk bakom sig på scenerna i Paris, London, Berlin och Sydney och New York och även här i Stockholm. Jag tror att både jag och hela styrelsen känner en enorm stolthet över att Alexander har sökt medel ur stiftelsen för att kunna finansiera det här verket som han har betitlat Vanmakt. Vem formar dig? Vem ger du din makt till? Vilka krafter når dig? Vem låter du påverka dig? Kommer du låta det här hända igen? När manifesterade du sist för det du tror på? Alltså det finns ju vanmakten som offret upplever att det redan är för sent på ett sätt. Att när man redan har vapnet mot huvudet, då är man i total vanmakt. Men det är inte den vanmakten vi pratar om. Vi ska se på det att vi tittar på vanmakt utifrån inte de som har reella hotet, verkliga hotet, utan det som sker i samhället där man skapar liksom en vanmakt. Där många människor upplever att de liksom är helt hjälplösa. Det är viktigt att vi tittar på vanmakt från den här sidan. Vi pratar mer om hur det uppstår. Exakt. Och hur vi låter det hända. Liksom. Exakt. Kan vi hitta ett sätt att beskriva det här väldigt bra, då är det ju också ett sätt att stoppa att inte det här händer igen. Vad man skulle kunna göra är ju att skapa den här vanmaktssituationen i rummet. Till exempel, vi skulle kunna påvisa skillnaderna mellan människorna. Det kunde ju vara du som är 45 år står där, du som är 72 är där, eller att man har en röd markering, då får man bara gå åt det hållet eller något sånt. Blunda där borta. Exakt. De projekt vi väljer att finansiera ska ju nå olika typer och grupper av människor, och vi hoppas kanske att det här projektet ska nå en annan typ av människor, och framförallt mycket ungdomar hoppas vi ska gå och se den här föreställningen. Vi håller ju på att ta fram det här verket nu, och vi vet ju inte riktigt vart det kommer landa än. Och det är en process, alltså det är en riktig skapelseprocess. Men de här ämnena som dyker upp nu, det här kommer ju inte bli ett vanligt dansverk. Det här är liksom för stora ämnen för att någon ska stå och dansa bara. Det finns inga regler för hur det här ska skapas. Det kommer bli någon typ av händelse som sker. Kom dit så får ni se. Vad är viktigt för dig? Vem bör styra och vem bör lyda? Och varför? Du ser något som inte får ske. Du kan inte göra något. Hur hanterar du det? Makt att driva igenom sin vilja. Vanmakt att ge bort den. Vanmakt. Hur blir vi av med van? Jag är vanmakt. Och du, hopplös. Jag är vanmakt och du hopplös. Fullmakt? Nej, vanmakt.